Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. När fastighetsbolaget Einar Mattsson skulle stambyta och renovera 90 lägenheter i Bagarmossen i Stockholm beslutade de om att ta ett helhetsgrepp. I kvarteret Landsfogden satsade de på 3 tekniska lösningar som skulle ha blivit olönsamma var för sig. Men när FTX, fönsterbyte och tilläggsisolering gjordes samtidigt blev kalkylen en annan. Särskilt tilläggsisoleringen blev till ett innovativt inslag. Det som är unikt med fasaden är att vi har byggt på den ordentligt med isolering. Och i isoleringen så har vi lagt till luftsventilationen. Så att vi har ett FTX-system nu i huset, det vill säga återvinner den gamla värmen och föser in den i huset igen, men via fasaden. Att slippa riva ner och transportera bort den gamla fasaden räknar man med ledde till en besparing på uppemot 1 miljon kronor. Nu avslöjar endast en förlängd takfot och en fog om att en ny fasad med kanaler i sats på den gamla. Fönsterna byttes och flyttades ut, vilket ledde till att hyresgästerna fick dubbla fönsterbänkar att ställa sina blommor på. Renoveringen med energifokus verkar ha gett resultat. Så ambitionsnivån var minst en halvering av energiförbrukningen på huset. Och vi har idag nått 56%, men ambitionsnivån är att vi ska ner ytterligare. Då kommer vi också jobba mycket med beteendet i huset med de som bor här. En viktig del i projektet var att hyresgästerna skulle få förståelse varför husen behövde renoveras och få personlig kontakt med hantverkarna redan innan byggstart. I projektet prövade Einar Mattsson även ett nytt och lite ovanligt sätt att jobba med samverkansavtal med bland annat underentreprenörerna. Det har inte bara varit i avtalsstrukturen utan framförallt har det varit i arbetssättet som vi har haft en riktig samverkansentreprenad. Beställaren har varit med, totalentreprenören har varit med och underentreprenören har varit med. Kvarteret Landsfogden blir först ut i en rad renoveringar som Einar Mattsson måste göra i sitt bestånd åren som kommer. Företaget tycker att de har kommit en bra bit på väg med att hitta både en hållbar rotmodell och en samverkansmodell som går att använda flera gånger framöver.